tiden. Fan mår ni? Tack för alla gratulationer och för alla tummar upp på förra videon. Svinkul ju. Att så många tycker det är kul. Att det går bra för mig liksom. Att någonting bra händer. Att jag börjar jobba. Alltså, jävligt kul. Fan, jag har fått över 200 tummar upp. Very good. Thank you. Och jättemånga fina kommentarer. Så tack som fan. Jag uppskattar det som fan. Shit. Jag har tänkt att göra videos var varannan dag. Som en... Fan, jag är helt jävla slut när jag kommer hem från jobbet. Jag är verkligen helt färdig. Ja, varje dag. Men det är schysst liksom. Det är råschysst. Det känns jävligt bra. Shit, katten är här inne. Hoppar på grejer. Han är helt vild. Men ja, så det går fortfarande bra på jobbet. Jag är på min tredje vecka nu. Och det är väl det enda jag har pratat om riktigt, tror jag. Eller... Alltså grejen, jag har så mycket grejer att snacka om. Men det är svårt att bygga ett narrativ i huvudet när jag är så trött. Och så försöker jag lägga fokus på att sköta jobbet. Liksom, att vara så bra jag bara kan. Liksom. Förstår ni? Och det är så, alltså det är så jävla bra. Människorna där är så jävla bra. Det började en ny brud den här veckan. Som också är... genom samma bemanningsföretag som jag. Som jobbar på kontorsbiten där. Och skitrolig människa. Kommer jättebra överens. Ja, så att det är bara bra folk överallt. Än så länge. Så skitskönt. Och liksom... Alla fördelarna som jag ser i jobbet. Är så jävla... Min CPT-störda hjärna är så jävla rubbad. Det här kommer ni säkert känna igen i flera av er. Att när någonting bra händer. När det är någonting som är bra. Så börjar min hjärna undermedvetet se det som det är någonting lurt med det. Det är en konspiration på något vis. Typ som att någon har skapat ett scenario där allting är perfekt. Eller kanske inte ett rätt ord, men... Så pass perfekt så att det funkar för mig i alla fall. Och så börjar jag säga, vad fan på riktigt kan du... Nej, jag vet inte hur jag ska formulera det här, men det är inte... Varje gång någon bra händer så börjar man leta efter någonting dåligt i det. Eller tro att det är ett påhitt liksom, på något sätt. Att det är konstruerat, att det är en konspiration. Som inte jag liksom är medveten om på något vis. Fan, jag kan inte tänka, jag är så jävla trött. Skitsamma. Någon kanske fattar ungefär vad jag menar. Men så är det ju givetvis inte. Och jag vet ju att det är så. Jag har blivit ganska bra på att identifiera när min hjärna drar dit. Liksom, så att jag kan stoppa den. Och bara liksom sluta larva mig. Det är inte något jag gör medvetet. Liksom. Och det är en biprodukt av allt jag har upplevt i livet. Liksom. Förstår ni ungefär vad jag menar? Så skönt att vara rubbad. Nej, men bra går det. Och jag trivs väldigt bra. Verkligen skitschyssta människor. Och det är fett några människor också. Vi är asfå. Det är ett litet företag. Så att alla måste liksom jobba jättebra. Och alla gör det. Och alla hjälps åt. Och det är precis så jag tycker om att arbeta. Och har velat liksom ha det för på mina gamla arbetsplatser som har varit ett stort företag. Typ när jag var på Astra, du vet. Det var kanske på en grupp av 20 pers. Så var det kanske 7 som samarbetade och tog ifrån tårna. Medan resterande betedde sig som skit. Och försökte liksom göra allt de kunde för att inte jobba. Och skyllde ifrån sig på de som jobbade och så vidare. Jävla. Fucking arbetsdrama. Så jävla tråkigt. Men när det är så få människor, då finns det liksom ingen utrymme för sånt. Då måste bara allting måste bara göras. Så nej, det är jättebra.
Det är verkligen klockrent för mig. Det bästa jag kunde ha hoppats på i min nuvarande sits. Så jag är väldigt nöjd. Ja. Så nu håller jag på och försöker få pengar av SOS. Nu när jag har fått ett jobb. För jag kommer inte få lön förrän 25 april. För att det är så det fungerar. Man jobbar en månad och sen får man det i efterskott. Liksom jag började ju 1 mars. Så jag kommer inte få lön förrän 25 april. Så jag har ansökt om pengar av SOS. För att enligt normen och allting, nu uppfyller jag alla krav, så borde jag få det, men jag har inte fått några pengar. Och jag vet inte varför. Jag kanske var för sent ute eller någonting, jag har ingen aning. Men så, ja, vi är ruggigt fattiga här hemma i morsans hushåll. Vi har nästan inget. Och jag har ingen cigg och det suger. Men det går bra, vi löser det. Vi grottar liksom inte ner oss i någon form av misär för det. För att nu har jag ett jobb i alla fall, så det kommer bli bättre sen. Kommer det. Och det är jävligt skönt att veta att det finns liksom ett ljus i tunneln. Men med det sagt, om någon vill donera ett paket cigg eller så, så skulle jag suga den personens kuk. Eller vagina. No homo. Så ja, swishnummer finns i beskrivningen eller på skärmen, vem fan vet. Oh, gud, vad trött jag är. Men så ja. Mer då. Jag vet inte. Livet känns ganska hoppfullt just nu. Nu när allt jag har varit rädd för, mer eller mindre gällande arbete och så här, har jag tagit mig över och kommit ifrån. Mer eller mindre, liksom tillfället i alla fall. Jag ser inga faror i på den här arbetsplatsen liksom. Och jag tror att jag kommer kunna utvecklas och bara liksom, nu menar jag kanske inte på jobbet, så jag menar, jag tror inte liksom, mer bara i mig själv. Jag kommer kunna utvecklas som person i den mån som jag har börjat på innan liksom, i min reparation av hela mig själv och så här. Och jag tror att jag kan göra det på den här arbetsplatsen och fortsätta växa, liksom inte bli hämmad av det. Som på Astra där det är omöjligt att växa som människa. Där man blir genuint bolltagen mentalt på sådana ställen. Scania och sådana här ställen också. Det är väldigt giftiga arbetsplatser. Men det här, jag känner verkligen att det är, I don't know. Det går att leta efter eventuella farligheter och så här, men I don't know, jag tror fan att det kan fungera bra. Och jag har ett halvårs anställning nu. Och så får vi se vad som händer efter det. Min plan är ju att sköta mig exceptionellt då. Eventuellt göra mig oumbärlig eller någonting och sen bara hoppas på det bästa. Annars får jag söka nytt jobb sen efter bara. Eller innan jag liksom, ni fattar. Men det känns bra. Jag är trött. Men jag är glad. Och jag mår ganska bra. Fan vilken vinst det var. Känns jävla bra och vara behövd och ha någonstans att gå och ha lite rutin och skit. Det är klockrent just nu. So life is kind of good faktiskt. Vad är mer jag gjort då? Häng med Ville och Fabbe i helgen. Det var kul. Det är alltid kul att hänga med. Och Hailey fyllde år. Fan, shit, det har jag glömt bort. Det skulle jag gjort en video. Men Hailey, ni vet min brorsdotter. Hon lilla söta damen som är med ibland. Hon fyllde 9 i torsdags. Fan, stor hon börjar bli.
det känns för mig, känns det verkligen som nyss. Hailey och Lennon var bebisar. Och Emilia också. Tiden har stått stilla i mitt liv. Har den gjort under hela deras liv. Det gör det. När man knorkar. Liksom, tiden rör sig verkligen inte. Och inte på ett bra sätt. Väldigt, väldigt lite förändring och utveckling åt något positivt håll. Faktiskt. Ibland, men ni vet. Det är lätt att fastna. I allt. Men så ja, Hailey förlorade. Det var kul. Hon verkade nöjd. Fan, jag ska köpa så jävla mycket efterskottspresenter till dem. Jag blir rik igen. Jag tänkte snacka lite tv-spel, men jag orkar inte. Jag fick ju två spel i julklapp av två fantastiska människor som följer mig. Den ena heter Yuki Jones och den andra heter Minilu här. Och de gav mig två spel i julklapp och jag har inte klarat av att spela och njuta av dem, för jag har känt mig så värdelös nästan hela tiden. Sen jul och allt det där. Så att jag testar dem och sen lånar jag ut mitt PS4. Och det har varit utlånat i någon månad eller två nu. Men så lånar jag tillbaka den. Ville ha lånat och spelat, för han har inget eget. Och så har han fått njuta av den, inte jag kunnat liksom. Men nu har jag fått tillbaka det. Och nu har jag spelat lite efter jobbet och så här. Jag orkar inte så länge, för jag är så jävla trött. Men shit, vad schysst det är. Nu kan jag njuta av det igen. Fan, jag svamlar alltså. My bad. Fan, jag har nog inget mer att säga. Men tack för att ni kollar, hörni. Och tack för alla tummar upp och gratulationer. Så här. Fortsätt gärna med tummar och kommentarer. Jag gillar dem. Och jag uppskattar dem. Och det hjälper kanalen, för jag får fler views då. När ni engagerar mina vänner. Så fortsätter med det. Och donera en slant om ni kan. Eller gör inte det. Vilket som. I like you anyways. Nu ska jag försöka inte somna. Vi hörs. Stay black, baby.